Stationerna hade olika vagnar. Man kunde köra till. Spännande, det är ju spännande på många sätt. Men det ser inte ut som det gjorde helt enkelt på den tiden. Det hade ju varit coolt. Men eftersom det ska vara de tågen som SJ hade på 50-talet så är det så här som det visas. Så det var så här det såg ut mest för lokförarna på den tiden. Och det ni ser nu är... exakt! Nu slår de om sig ut. Det han gjorde för att få fram själva modellen. Att det blir så för att det ska se ut som riktig natur så han använder sig av massa olika teknik. Det har jag. Du har det. Superöron du har. Jag har det också. Bra. Det är så att på 50-talet så var rälsen ihopgjuten på ett annat sätt än den här idag. Så när tåget körde så lät de dunk, dunk, dunk när man åkte. Och Uno ville såklart att hans tåg skulle låta likadant. Så när han la rälsen, som är såhär förnicklad mässing, så filade han små jack i rälsen. Så när tågen kör på den så låter de såhär dunk, dunk. Är det här ett persontåg eller godståg? Godståg. Det har jag. Sen finns det också... Du kan ju se, du kan ju få prata med Uno efteråt. Så kan ni såhär bolla lite idéer. Till mig, grönljuset som lyser. Han är bakom. Växlar. Längst borta där, nu är det rött där. Det var inga passagerare. Som i persontåget. No, man fraktade bara med. This one was just for carrying things and not people. There comes another one. Och nu, hörni, nu kommer rapinloket. Det här orangea tåget, det var det allra snabbaste som gick på 50-talet. En stor tåg. En stor tåg. Det var revolutionerade passagerare. Även där, alltså på plattformarna mellan vagnarna. Kan man se ett stå lite bort. Eller hur? Stå där och ta lite lugn. Det var ju trevligt så att man kunde stå och sova. Har han limmat på och målat grönt. Det är så riktiga tallar och granar. Och sen tågen i sig då. Det finns 6 tåg allt som allt. 4 persontåg och 2 godståg. Och ska alltså föreställa SJ.